Alla ni killar som liksom tittar på det här nu, liksom, som jag har hållit på med och hånglat med liksom, och skrivit dödshot till mig liksom, efteråt för att ni fått reda på att jag är transsexuell. Det är så här, ni är antagligen attraherade av mig liksom. Till exempel så bodde jag i Spanien i 9:an. Och då var vi ute på en klubb och så var det turister där liksom, och så började vi prata med några norskar liksom, och jag och en norsk kille då klickade jättebra liksom, men vi hade inte ens hånglat eller någonting, inte för att det skulle ens vara något fel om vi hade hånglat, vi har ingen skyldighet att berätta hela mitt liv, jag är ju precis samma människa, men vi flirtade väl liksom, och sen så sa någon av mina vänner då från Spanien att jag var trans till den killen, och de var... Bakom din rygg eller framför dig? Ja, bakom min rygg. Bakom liksom. din rygg. Jag var med någon kompis då. Och de var typ 4 norska killar. Jag tror de var i 20-årsåldern. Och sen så skulle jag gå på toa och möta upp min kompis där. Och då följde de helt enkelt efter mig. Och liksom puttade in mig i en vägg och var väldigt taskiga liksom. På en ny nivå. Och jag tror inte folk fattar hur mycket vi kan göra att outa transpersoner. För att folk fattar inte att vi är rädda för livet. Att jag har varit rädd för mitt liv liksom, bara för att jag är mig själv. Det är en konversation som folk ofta har. Att det är orättvist att inte dela med sig om att man är trans. Okay. Det är kopplat till könsdysfori väldigt mycket för mig. Att så här, förväntningarna av att man ska vara tillräckligt feminin för att kunna leva stealth. Att vara stealth betyder att du passerar för ett annat kön. 100%. Liksom. Och att du också väljer att leva utan att berätta det. Så folk förväntar sig verkligen att så här, man ska göra sitt absolut bästa för att vara tillräckligt feminin. Och om man inte är det så blir man dömd och attackerad. Men när man är det så är det också så att i jättemånga sammanhang så förväntar sig folk att du ska dela med dig. Att du ska berätta så här, så fort du träffar någon ny person att så här, men jag är trans förresten, eller det här är mitt liv. Men känner ni den skyldigheten? Nej, alltså jag känner ju faktiskt fuck inte alls den skyldigheten. Exakt. Alltså jag gillar att prata om mig själv. Och jag gillar att säga att jag är trans för att så här, jag vill bli respekterad. Men det handlar ju om att så här, det är inte mitt ansvar och det är inte mitt jobb att berätta min livsberättelse. Precis som ingen berättar med sin livsberättelse. Nej. Men samtidigt så är det så att så många argumenterar för att säga, men du måste berätta att du är trans. Du måste ju säga det om du träffar en kille eller om du är ute på stan eller whatever. Men ibland så vill man ju kanske inte bara prata om det. Vad fan har det för betydelse, känner jag? Alltså, till alla ni killar som liksom tittar på det här nu, liksom, som jag har hållit på med och hånglat med liksom, och skrivit dödshot till mig liksom, efteråt för att ni fått reda på att jag är transsexuell. Det är så här, ni är antagligen attraherade av mig liksom. Och jag är precis samma jävla människa, och jag är kvinna som vem som helst liksom. Hur skulle ni förklara könsdysfori för någon som aldrig har talat om det förut? Könsdysfori grundas i att man inte trivs med hur ens kropp ser ut på grund av ens kön. Alltså på grund av liksom, hur den ser ut när man utvecklas inom puberteten. Jag skulle förklara det som att man hatar hela sin kropp. Och då menar jag liksom, det kan vara allt från händer liksom. Jag känner också typ social dysfori eller könsdysfori. Typ när folk använder fel pronomen eller använder könade ord som inte stämmer överens med liksom hur man identifierar sig eller liksom en kön. Vad har ni för pronomen? Hon, henne. Hon, henne. Hen. Och jag har pronomen hon. Minns ni när ni började uppleva könsdysfori? Jag var 10 och jag hade aldrig riktigt tänkt på min kropp på det sättet innan. Men jag minns att min mamma gick till jobbet den dagen. Och så smet jag in i hennes garderob. Och så testade jag en av hennes klänningar. Och satte på mig hennes klackar. Och det var första gången jag kände mig rätt. Så att säga. Och efter det så insåg jag att min vardag inte riktigt var normal utan ganska dyster. Och jag gillade inte helt enkelt hur min kropp såg ut och var. Så det är som vi har haft samma barndom liksom. Så pass, ja. Så långt mitt minne räcker har jag aldrig varit bekväm med mig själv liksom. Verkligen aldrig. Och typ så här, när mina föräldrar inte var hemma så använde jag alltid mammas smink. Och sen satt på mig hennes underkläder och hennes kläder. Och då mådde jag jävligt bra liksom. Men på grund av att man var så liten i den åldern så hade man inte kunskapen kring ämnet liksom. Och därför kunde man inte sätta ord på det helt enkelt. Jag var ungefär 10 också. Jag gick i 3:an eller 4:an när jag liksom kom ut.
när du tog på dig de kläderna och när du sminkade dig och så vidare. Hur var den känslan? Då var det bara lycka. Då kände jag mig liksom så här, det här är jag. Liksom. Så här vill jag vara. Liksom. Jag vill också göra mig fin inför skolan liksom, och ha lite mascara. Men så fort mina föräldrar kom hem var det så här, ta bort allt liksom, snabbt och så här, i paniken. Men kände du redan då ett behov av att gömma det? Eller? Ja, absolut. Men det var mest för att dels så visste jag ju inte om att transsexualism fanns. Liksom. Och även att jag fick väldigt mycket hat i skolan. Liksom, för att jag var väldigt annorlunda och folk kallade mig jävla bög och så vidare. För att andra kunde inte heller sätta ord på mig liksom, som person. Okej, men Winst, minns du när du kände könsdysfori? Ja, alltså det var ju senare än ni kände. Så det var ju mer när puberteten hade så här kickat in. Okay. Innan det så var det liksom... Alltså jag tänkte inte ens typ på min kropp eller så här, på kön. Jag hade kollat lite typ online för jag började ifrågasätta min sexualitet. Så jag sökte ändå väldigt länge typ på... Jag ville hitta så här, ett ord som passade in på hur jag kände. Okay. För det är ju alltid så här, men transkvinna, transman. Och jag bara, jag är inte en man. Så vad inte är jag typ? Men vad var det du sökte? Alltså, vad söker man ens på? Jag sökte efter typ ett ord eller så här, en definition eller så här, en etikett liksom som jag bara okej, typ för mig själv mest. Så jag bara okej, men andra upplever det här också eller andra känner likadant som jag. Och känner sig inte som varken eller liksom, varken man eller kvinna. Och då hittade jag genderqueer och det satt så bra. Okay, så när du hittade det här ordet då, vad var din känsla då? Alltså det var alltså som du sa, det var ren lycka. Det var så här, allting föll på plats verkligen. Så när jag hittade det så var det verkligen alltså, det satt bra. Vad har ni stött på för reaktioner från andra människor då? Utanför? Ja, väldigt dåliga reaktioner. För mig har det varit väldigt så här, jävla transa. Typ så här, du kommer aldrig kunna bli kvinna. Så här, hur har du känt då när någon har sagt så? Hemskt. Men på grund av att det hände mig i en väldigt ung ålder från början liksom, och var extremt mobbad och så vidare och fick otroligt mycket näthat för jag har alltid varit ganska offentlig och så liksom har jag lärt mig att skita i det väldigt snabbt. Det är väldigt som att jag vuxit upp för tidigt liksom. Och det påverkar ju en jättemycket och ens självkänsla även fast man försöker vara tuff och hård utåt liksom, och ha ett skal på sig. Hur har det varit för er andra då? Jag kom ut väldigt sent. Eller inte väldigt sent, alltså, egentligen en rimlig ålder. Jag kom ut för 1,5 månad sedan. Så jag har varit ute väldigt kort. Det som har varit skönt är att jag har kunnat välja vilka mina vänner är. Och jag har kunnat skapa en cirkel och en krets där jag kan känna mig bekväm med de här människorna. Jag testade på att använda rätt pronomen och rätt namn lite innan jag kom ut. Liksom. Men reaktionen just från de människorna som jag litar på har varit väldigt, väldigt bra. Det som har varit jobbigt för mig är när jag träffar typ främlingar. Att behöva förklara det. För jag är liksom male presenting fortfarande. Jag har fortfarande en killes röst och när man ser mig så är jag liksom manligt kodad helt enkelt. Hur mycket jag än vill att det inte skulle vara så. Så när man förklarar att man är trans, liksom, den reaktionen jag hade förväntat mig och hoppas på är väl typ okej. Och sen så att de använder rätt pronomen och rätt namn hela tiden. Men istället så... blir det mycket dumma påståenden, mycket konstiga frågor, mycket så här, ska du skära av kuken nu? Eller så här, jag har ju fått förslaget om att träna bort min könsdysfori. Träna bort din könsdysfori? Inte så här psykologiskt, men faktiskt fysiskt träna. Så att jag ser mer ut som en kille och då kommer jag inse hur nice det är. Liksom. Och så sitter man där och bara... Ja, det är så det funkar. Hur har du känt alltså, när du hör det? Jag var tvungen att förklara för folk att säga nej och helt ärligt, alltså, om jag hade varit cis så hade du aldrig frågat mig om mina könsorgan på det här sättet. Nej. Ordet cis, vad betyder det? Att ha en könsidentitet som matchar det kön man blir tilldelad vid födseln. För att förenkla, om du föds med en snopp till exempel och har, alltså, identifierar som en kille, då är det cis. Då är det cis. Ja. Jag fattar. Winst, vad har du stött på för reaktioner där? Alltså både positiva och negativa. Hela tiden så har mina vänner varit väldigt stöttande. När jag är med dem så är det bara, alltså det är inte ens en grej. När jag också liksom kom ut och sa så här, jag vill att ni ska använda det här pronomet istället och kan ni prova det här namnet? Så var de så här, ja, vi kör. Men sen har det varit typ lite svårt med släkt och familj. Alltså de har väl kanske lite mer traditionella tankesätt. Och det här med att typ, det finns mer än 2 kön i så här... Det typ gick inte. Men nu är det i alla fall liksom, de är accepterande och de är så här, använder rätt namn. Liksom. Men hur påverkade det dig då? Det var inte kul. Nej. Är det mest på internet
Eller är det människor man träffar på stan och liknande man får de här reaktionerna från? Mig har det varit väldigt mycket både och. Jag blir inte felkönad längre liksom, alls, vilket är jätteskönt. Så det är inte så att folk går runt och skriker saker på stan. Men det är mer att folk känner liksom igen mig och det är mer där jag bor. Liksom, för att där är det väl ganska konservativt på något sätt. Liksom. Och en klick liksom, som man ska passa in i. Liksom. Och sen har jag fått väldigt mycket mordsamtal, alltså mordhotsamtal där folk har ringt mig och hotat mig till döds liksom. Varje gång någon ringer liksom, och det är typ dåligt nummer eller bara ett vanligt nummer, så är det verkligen så här klump i magen direkt, så här, nu händer det. Alltså ingen har ju så här försökt slå ner mig eller någonting eller hotat mig till döden än. Och då räknar inte online, för där blir man hotad till döden konstant. Ja, alltså det är inte ens, för mig har det varit värst i verkligheten. Och jag tänker att det också är för att jag är manligt kodad fortfarande. Så jag förväntar mig att så här, inte höra rätt pronomen direkt eller rätt namn. Och jag är OK med det. Det skulle liksom vara orimligt att bli arg om jag märker att folk försöker. Men sorgligt nog så är det ju väldigt många som inte gör det. Men får ni något stöd eller någonting? Alltså jag har väldigt supportive vänner också. Alltså otroligt. Alltså jag är så tacksam för dem liksom. Och jag vet inte hur jag skulle kunna göra allt det här liksom, utan mina vänner och min familj liksom. Jag är väldigt lyckligt lottad. Så de hjälper mig väldigt mycket liksom, och lugnar ner mig och säger men det är lugnt, ingen kommer göra någonting. Men samtidigt har vänner till exempel liksom gjort slut med mig för att de inte orkar stå upp för mig mer. För att jag får väldigt mycket hat liksom. Men vadå, alltså, de har lämnat dig i samband? Ja, men liksom sagt så här, bara, jag kan inte vara din vän längre för jag orkar tyvärr inte stå upp för dig liksom. Hur har du reagerat då? Det är fruktansvärt. Dels för att känna liksom att jag har skapat ångest hos någon liksom. Men också, jag kan inte göra något åt saken liksom. Det är inte mitt fel att folk beter sig som idioter. Hur tänker ni kring kärlek och dating? Helvete. Satans verk. Satans verk, och vad är ditt? Olyckligt. Olyckligt. Men varför? Innan jag kom ut som trans så kände jag mig alltid extremt obekväm med min kropp. Och det hindrade mig att kunna vara öppen och att ha en förmåga att lita på killen i förhållandet. Eftersom att jag alltid kände att så här, fast jag är så äcklig och jag vill inte att någon ska se mig. Och jag vill inte att någon ska se mig naken, eller jag vill inte blotta mitt hjärta för den här personen. Eftersom att det kändes alltid som att någonting inte liksom stämde överens inombords. Jag känner att så här, rent typ socialt så har det inte påverkat jättemycket. Alltså typ de som jag träffat har varit väldigt öppna kring att så här, men icke-binära finns och du är väldigt, alltså du är så här valid i det och har sett mig liksom så som jag ser mig. Men sen när det ska bli typ fysiskt så är det, alltså jag känner igen mig i det du sa om att så här, man vill inte typ visa sig för någon. Ingen har sett mig naken på så här flera år för att jag bara no. När typ alla ens kompisar snackar om så här, bara, men att de har sex och de, alltså så här, deras sexliv, så blir jag så här, Hur känner du? Kul för er, men så här, det är inte så lätt. Nej. Jag tror ändå att många känner igen sig i typ, alltså om man är trans eller inte, att det kan vara jobbigt att typ vara naken framför någon. Men det känns som det liksom blir en extra grej typ på det. Att så här, men jag är inte typ bekväm med vissa delar liksom, och då vill inte jag att någon annan ska se det eller typ se mig som någon annan eller se mig som något jag inte är. Killar för min del blir väldigt intresserade av mig från början. Om jag är ute eller om jag är på en fest eller om det kommer på Instagram DM liksom, eller vad det är. Men sen när de väl får reda på det så är det över direkt. Alltså senast igår, jag hade snappat med en kille. Alltså länge liksom. Och sen fick han reda på att jag var trans, blev jättearg och la blocken liksom. Hur fick han reda på det? Ingen aning. Eller jag har ett väldigt stort umgänge, ett väldigt stort kompisumgänge. Så att det sprids väldigt snabbt. Vart jag än går känns det som att folk vet. Jag kan liksom gå på en fest och folk vet liksom. Jag har spelat basket väldigt mycket och vi har åkt på basketturnering. Och jag kommer dit och folk frågar, är det du som är transsexuell? Okay. Alltså det är på den nivån liksom. Jag har aldrig i hela mitt liv till exempel kommit ut för en kille. För att de får reda på det ändå liksom. Har någon av er varit ihop med någon då? Nej. Inte? Nej. Aldrig. Alltså jag tror att typ att jag inte varit tillsammans med någon har typ mer med, alltså bara att det bara blivit så. Jag kanske gillat någon men den inte gillat mig. Okay. Så på det sättet tror inte jag att min könsdysfori har jättemycket med det att göra, men det är också när det väl hänt att
jag gillat någon som gillat mig tillbaka, så har det ju som sagt blivit jobbigt om det ska vara typ gällande sex liksom. Om jag ska vara ärlig så skulle jag absolut kunna vara redo för ett förhållande. Men det är väl mer för att jag inte har hittat en schysst kille som jag är attraherad av. Så att, ja. Jag vill verkligen också lägga till, det finns inte schyssta killar. Eller det finns, men inte många när man är trans. Folk brukar säga, nej men ni letar på fel ställen. Men alltså, jag tror att man är trans verkligen drar ur det värsta ur folk. Alltså det verkligen visar deras osäkerheter väldigt tydligt. Jag träffade en kille som var jätteaccepterande med att jag var trans. Och då kände jag så här, men då får jag ta det. Alltså att det blir väldigt enkelt som transperson att man får ta det som man hittar, vilket det inte ska vara. Okay. Man ska känna sig attraherad av människan, man ska klicka, det ska vara en gnista, allt sånt där som det är med en vanlig människa. Men det blir väldigt lätt att man har så låga förväntningar på sig själv, att man får låga förväntningar på ett förhållande. Att man... Som att man tar det man kan få. Typ. Ja, precis. Och så ska det ju inte vara. Och jag har verkligen bestämt mig för mig själv. Liksom, så att jag ska fan inte göra så. Om jag ska bli kär så ska jag vara kär på riktigt. Inte för att jag äntligen kan vara kär. Helt rätt. Jag känner igen mig i det. Jag har också tänkt typ, kan någon gilla mig? Ja. Jag vet inte, den tanken var helt så här, jag vet inte liksom, om det går typ. Så fort det typ hände att någon gillade mig tillbaka så bara... Okej, Nu kör vi. Ja, men verkligen. Och sen så blev det bara skit för det, så här, det ska inte vara så. Jag typ, alltså, i efterhand har du insett att jag så här, typ, försökte få mig själv att gilla den personen mer än jag kanske egentligen gjorde. Bara för att jag bara, okej, det här kommer aldrig hända igen. Typ. När känner ni av könsdysforin extra mycket? Jag har vissa kroppsdelar som är en trigger. Och jag vet inte hur ni känner om det här. Men att onanera. Okej. Big yikes. För jag gillar, alltså jag tror den största könsdysforin jag känner ligger i mitt könsorgan. Och mina händer. Och alltså de hamnar ju i en kombo när man ja, så det blir riktigt illa då. Jag onanerar inte så ofta längre, helt enkelt. Väldigt sällan faktiskt. För mig handlar det inte om att jag inte blir kåt, så att säga. Utan snarare att jag bara inte orkar ta tag i känslan av att så här, det här är min snopp och den är där och det här är mina händer och de ser ut som de gör. Och... Hur känner ni andra kring det här? Jag onanerar inte och jag har aldrig gjort det. Aldrig gjort. Och jag vill inte utsätta mig själv för det. Liksom. Sen är det nog viktigt att förstå för de som tittar på det här liksom, att könsdysfori är något som ligger i en hela tiden. Oavsett när det är så finns det i liksom bakhuvudet. Och sen förstärks det ju absolut på sommaren till exempel. Eller när man ska duscha. När som helst för mig i alla fall. När man behöver visa mer av sin kropp. Liksom. Och jag i alla fall vill ju bara vara som vilken tjej som helst. Liksom. Jag är som vilken tjej som helst. Jag vill också kunna gå och bada med killarna. Liksom. Winst, hur tänker du kring triggers där? En grej som påverkat mycket av min könsdysfori är, som du sa, typ att simma eller så här, gå och bada. Jag har inte gått till en simhall på, alltså typ, jag vet inte hur länge. Dels för att så här, behöva typ välja, alltså det är alltid så här, lite bara, när man måste välja typ mellan omklädningsrummet för män eller för kvinnor, eftersom jag bara okej, vart ska jag gå? Och sen på simhallen liksom också att så här, men visa sig lättklädd eller naken liksom framför andra är också ingenting jag känner att jag vill göra. Jag har mycket könsdysfori kring liksom mina bröst. Och jag vill inte att folk ska se dem eller så här, veta att jag har dem. Utan, alltså jag vill typ att det ska vara platt egentligen. Det har blivit en grej som jag inte gjort på länge. Trots att jag älskar att bada och simma. Liksom, så det är skittråkigt. Men det har väl blivit mer typ senaste åren lite att jag har gått till stranden istället på sommaren. Så det har blivit lättare för mig. För jag känner också att det kanske är en del som jag inte relaterar till helt och hållet typ, med det du sa, att du känner det konstant. Utan för mig har det mer alltså, varierat. Det har också pratats mycket om just könskorrigeringar och att ångra sig den senaste tiden i media bland annat. Hur tänker ni kring det? Det är liksom så här, vi har redan så lite makt över våra kroppar i den här situationen. I snitt så väntar man i typ mellan 3 och 4 år som en vuxen person i Stockholm för att få hormonbehandling. Och sen ytterligare 2 år på hormonbehandling för att man ska ha rätt till att göra operationen. Alltså det är som minst 5 år för mig tills jag faktiskt kan på riktigt må bra i den här kroppen. Och att människor som inte alls bryr sig om transpersoner eller alls bryr sig om att få höra våra röster ska liksom så här plocka ut människor som ångrar sig är bara så
Irriterande. Det är helt sjukt. Ja, men det är så irriterande och det säger så mycket. Så den minoritetsgruppen där flest tar livet av sig är transpersoner. Ja. Oavsett om man vill se det på det sättet eller inte så är det bara sanningen. Liksom. Och det är ju på grund av att de inte känner sig bekväma i deras egna kroppar för den största delen. Det är så enkelt. Och det är andra människor, det är cis-människor som bestämmer över våra kroppar. Jag själv har försökt ta livet av mig i mitt liv. Ja. Och Ja, liksom, alltså så här, ja. det är på grund av min könsdysfori. Och det är så jävla äckligt att andra människor ska behöva liksom... Alltså det är på grund av alla de människorna som liksom ska bestämma över min kropp. Och tänk om jag hade varit död idag. Då är det på grund av det. Liksom. Det är så enkelt. Det är på grund av att andra ska välja att bestämma över min kropp. Tänk om jag skulle bestämma liksom bara... nej, du måste ta bort din kuk. Ja, du ska operera en fitta så ska du leva så i resten av ditt liv. Bara, då gör vi det på alla. Ja, klart. Vi bestämmer det. Jag tror också en grej som du nämnde med det här alla långa väntetider. Jag vet inte om det är en grej som folk vet. De kanske tror att så här, men vem som helst kan få den här operationen och då ångrar de sig. Oj, hoppsan, så här, vi ska inte göra så. Men det är liksom, transpersoner får verkligen fightas för att få den behandling de behöver och få den vård de har rätt till. Och det kanske är därför de bara, men du gjorde ett spontant beslut. Bara, jag ska göra det här. Och så kommer du ångra dig. För alltså, det är inte så det funkar. Ja, alltså jag har ju haft människor som tror att jag kommer se annorlunda ut. Alltså som förväntar sig att jag kommer ha typ tuttar. Och det här var bara typ 2 veckor efter att jag kom ut. Alltså folk är okunniga. De vet inte att det är en extremt lång process. Och att i slutändan, så här, även om jag börjar med hormoner så kommer jag inte ta dem en dag och vakna upp med en kvinnligt kodad kropp nästa. Alltså, det är en väldigt lång process. Det är som en pubertet. Ja, alltså så här, i slutändan så brukar man säga att ens medicinska transformering rent hormonellt är komplett efter 10 år. Alltså det tar en extremt lång tid att verkligen vara, om man börjar efter puberteten, att vara helt kvinnligt kodad. Liksom. Alltså det är en sån ångest liksom, att veta att så här, det här är ett datum jag måste vänta till. Och för varje dag som går så tappar jag viktig tid. För att ju äldre man blir desto svårare är det för hormoner att verka. Då har jag sista frågan här. Finns det något som hjälper mot er könsdysfori? Har ni några tips till de som tittar och lyssnar på det här? Ja, om du har folk runt dig som använder rätt namn, rätt pronomen, rätt liksom, bara använder rätt språk när de pratar om det, så hjälper det väldigt mycket, i alla fall för mig. Och sen just när det kommer till dysfori, för mig så är det mycket typ distrahera mig själv. Så typ göra någonting som jag gillar eller bara få tankarna bort från det liksom. Eller typ bara känna det och så här bara gråta ut typ. Jag håller med. Det är liksom de två känner jag. Ett stöttande hbtq-community har hjälpt mig. Alltså jag har många hbtq-kompisar och de fattar lidandet och kampen. Men annars, gör saker som vilken annan tjej som helst skulle göra. Ta på dig ett par jeans som är alldeles för tajta med alldeles för hög midja. En söt blus eller skjorta eller whatever. Sminka dig. Och det här går till mina transtjejer där ute. Liksom. Jag vet att personligen vad jag än gör så kommer jag aldrig slippa det. Men varenda litet steg gör mycket mer skillnad än man vill tro. Alltså det är verkligen så här, när man verkligen fixat sig och ser sig själv i spegeln. Det är så här, man känner det i hela kroppen. Alltså det kommer ut i magen och bara, är det en tjej i spegeln? Och det kanske håller sig i typ 1 sekund. Men jag skulle göra allt för att få den sekunden igen. Liksom. Eftersom vi inte är bekväma i våra egna kroppar så måste vi göra allt i vår makt för att känna oss så bekväma som möjligt. Och det är väl lättast genom att ha stöttande människor runt omkring en som ser en som den man är. Liksom. Så ta ingen jävla skit. Alltså, ta ingen skit. Oavsett om dina föräldrar är idioter och inte stöttar dig liksom, så kommer du aldrig kunna ändra på dig själv. Och du måste leva som den du är. Och hitta andra då. Liksom. Oavsett om det är vänner som blir din familj så får det vara så. Liksom. Helt rätt. Tack snälla för att ni var med. Verkligen. Tack till er som har tittat eller lyssnat. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra kommande avsnitt. Och vill du bara lyssna, då hittar du oss där poddar finns. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då!